Innan den här går igång så introducerar vi en dans liksom, med publiken. Och då så repar vi först utan liksom, någonting. Men när vi säger så här, men nu, okay, nu tycker vi att det ser ut som det sitter så jävla bra. Nu kör vi! Okej! Och då. Håll upp där i annan tråd, det är jättebra. Fantastiskt! Okej.